Animeria, berättelser från en annan värld. Det är jag som är Maua och jag ska berätta för dig om vår värld. Animeria heter vår planet. Det är en fantastisk värld som funnits nästan lika länge som universum själv. I skogslandet, där lever alla möjliga varelser. Det här är mina vänner, Klum och Flum. I vår värld så finns det en osynlig kraft som skapar allting levande. Vi liksom byggs ihop av naturen. Utanför skogen så ligger de stora fälten. Här bor till exempel Tekno med sin familj och vänner. De bor i staden där borta. Alla lever i harmoni och fred på vår planet. Vad tycker du är finast med er planet? Har ni också skogar och stora fält som oss? Bortom de stora fälten så ligger ödelandet. Ingen av oss har varit där. Jag tycker det är läskigt. Finns det någonting som du tycker är läskigt? Även om saker eller platser är läskiga så behöver man inte alltid vara rädd. Ibland så kan jag sitta i flera timmar och bara titta och förundras över hur fantastiskt allting är. Titta så fina de är. Det här ifrån all vår kraft kommer. Vi kallar det för hjärtat. Jag har väldigt många vänner. Det här är Kristoff och Lumi. De följer ibland med mig på mina äventyr. Har du någon som brukar följa med dig på dina äventyr? En gång när vi var i de blåa bergen så hittade vi den här sällsynta fjärilen. Äventyren i de blå bergen ska jag berätta mer om en annan gång. Jag hoppas du gillar vår planet Animeria. Jag skulle så gärna vilja höra mer om er planet. Vad kallar ni den? Kanske du kan göra en egen bok som handlar om er planet? Jag Maua, jag säger Taunaki. Det betyder var hälsad och var älskad på vårt språk. Vi ses igen.